Oliver Ekman Larsson, kapten för svenska landslaget. Nu är ni klara för kvartsfinal. Hur känns det? Ja, det känns skönt. Viktigt mål där på slutet för att få det riktigt klart. Och de tog ut målvakten också, gjorde det lite lätt för er. Ja, de räddade oss lite där. Så att, nej, men det var kanske inte en jättebra match från vår sida. Men starkt att hämta upp, starkt att komma tillbaka och starkt att vinna när man inte är på topp. Ös in mot mål mot Ryssland och nu får stanna kvar. Ja, nej, men det blir en tuff match mot ryssarna imorgon, så att det är bara att ladda om och ta ner tag. Kanske inte betyder så mycket att behöva flytta om det inte blir tillräckligt många mål? Nej, men samtidigt så vi går ut för att vinna matchen och fokusera på det, så blir det som det blir. Det var bra publikstöd idag, vad säger du om det? Ja, men det har det varit hela tiden, så att det är jätteroligt att spela inför mycket folk. Ni har haft ledigt igår. Vad gjorde ni speciellt då? Ja, vi tränade, så vi var inte helt lediga. Har ni hunnit med att göra något annat än att spela hockey? Nej, vi är ju här för att spela hockey, så att det har blivit mestadels hockey. Ja, du ska vara bra och lycka till nu då. Tack.